Okay, nästa. Bestäm koordinaterna för vertex. Alltså vertex är antingen maximipunkt eller minimipunkt. Okej, ska vi titta på A. Vi ska titta på x upphöjt till 2. Så A är större än 0. Det betyder att den är glad. Okej, så vi ska ha minimipunkt. Och det är det vertex också. Okej. Så har vi x upphöjt till 2 minus 6x plus 12 är lika med 0. Ni kan lösa naturligtvis PQ-formel och hittar ni x sub 1 och x sub 2. Alltså nollställena. Och sen adderar ni den och sen dividerar med 2. Ni kan göra det. Eller använder vi den första delen av PQ-formeln. Minus P genom 2. Så hittar vi symmetrilinje. När ni har hittat symmetrilinje så hittar ni också den koordinaten för vertex. X-koordinat för vertex. Så just nu ser vi att pi är negativ 6, så har vi negativ 6 genom 2, det är ju 3. Så har vi y är lika med 3 upphöjt till 2, alltså den där, minus 6 multiplicerat med 3, adderat med 14. Så har vi 9 minus 18 plus 14. Så får vi minus 9 plus 14, då har vi 5. Okej, okay. Så det betyder att den här har ingen nollställe. Man ser det, därför det här är det minsta. Okej, okay. Minsta värde. Så koordinaten är 3 och 5. Vi tittar på B. Dra lite färg där. Okej, okay. Lite grått där. Så har vi också 5x upphöjt till 2 minus 10x minus 15 är lika med 0. Innan ni kan använda PQ-formel, som vi har sagt innan, så dividerar vi både allihopa, alla termer, med A. Så det här också är, A är större än 0. Så det betyder vi har också en minimipunkt. Så vår vertex är minimipunkt. Så har vi dividerar med 5 så har vi x upphöjt till 2. Dividerar med 5 så har vi 2. 2x minus 3 är lika med 0. Så vår pi är negativ 2. Så x är lika med negativ 2 genom 2 så har vi 1. Så y är lika med, b nu då har vi, här har vi 1 upphöjt till 2 och därmed 8. Nej, jag gjorde c. Okej, okay. Då fortsätter jag med C. 5x upphöjt. 5 multiplicerar med 1 upphöjt till 2 är minus 10 multiplicerar med 1 minus 15. Så får vi 5 minus 10 minus 15. Så har vi negativ 20. Så vår vertex är 1 och negativ 20. Och det betyder att den här har nollställe då. Därför den passerar x-axeln. Okej, okay, nästa. Blå igen. Så den här är C alltså. Den här är C. Nu ska vi titta på D istället. Så har vi x upphöjt till 2, adderar med 8x, adderar med 23. Är lika med 0. Så pi är 8. Så har vi x är lika med negativ 8 genom 2. Så har vi negativ 4. Så y är lika med negativ 4 parentes. Se till att ni har parentes där. Addera med 8 multiplicerar med negativ 4 parentes också där. Plus 23. Så får vi 16. Det blir positivt då. Minus 32. Plus 23. Vad blir det? Så vår y är lika med negativ 16 plus 23. Då blir det vad blir det? 7. Så blir det 7. Det betyder att den här har ingen nollställe också. Så har vi negativ 4 och 7.